Varmt välkommen åter tillbaka till Fantasytuben. Vi snackar live med han som vann Allsvenskan Fantasy 2023. Det är ju Mikael. Varmt välkommen tillbaka, Mikael. Tack så mycket. Det är alltid en ära. Du är ju nästan alltid på något kryptiskt ställe. Jag vet inte om du har några ödlor eller sånt i bakgrunden den här gången. Men just nu sitter du inte hemma. Vart placerar du dig nu när vi snackar lite fantasy? Jag har precis slutat jobbet. Jag är på ett hotell i Säffle. Så från en ö i Indonesien till härliga Säffle. Just det, just det. Så du åker runt och föreläser lite helt enkelt om det, hur du vann Allsvenskan Fantasy och hur andra kan göra likadant, eller hur? Ja, jag är ekonomiskt oberoende nu, så det är gött. Mycket fint, mycket fint. Ja, men grymt kul att ha dig på tråden också, och grymt kul att ha er också med. Ni är drygt 30 stycken nu, 35 som kikar, och jag tror att det kommer öka lite under kvällens gång. Och är det så att ni tycker om sånt här material, så är det bara att tumma upp. Det är helt gratis. Det är bara att trycka på prenumerera-knappen. Vi är snart på 1500 prenumeranter, så det är kul att ni är med. Och varmt välkommen tillbaka till er också, alla ni som har varit med live innan eller tittat på kanalen. Och i slutet så kommer vi köra en vända när vi kör lite Q&A, alltså lite frågor till mästaren helt enkelt, han som vann, Mikael Dora. Så han kommer svara och berätta precis hur du ska göra för att alla ni ska kunna vinna Allsvenskan Fantasy 2024. Eller hur, Mikael? Jajamän. Inga problem, det finns plats för alla just på den där första platsen. Men grymt kul att ni är med, grymt kul att ni gillar, prenumererar och så vidare. Nu hoppar vi in och snackar lite Allsvenskan Fantasy i alla fall. Och om vi börjar lite med spelschemat här, Mikael, så är det några matcher som du har siktat in lite extra på just de här första omgångarna? Ja, jag tycker det är ganska svårt. För det känns som att lagen som har bra schema vet inte riktigt var de står. Så jag kan tänka mig, men ta Halmstad eller AIK. De har ju väldigt fina scheman, men man kanske inte vill ha mer än en per lag. Vi vet ju inte. AIK, vill man dubbla? Vet inte. Så jag tycker de har jättefint. Jag tycker Häcken är också väldigt fint schema. Fyra matcher på hemmaplan där. Och ja. Det är lite samma där. Att det blir, man vill ha någon, men vill man ha mer än en? Liksom. Och det är ju ganska många av de traditionella topplagen bygger om. Alltså det är ju som kanske Djurgården och AIK har ju kanske vaknat till lite ur sin dvala som de hade förra säsongen. Men annars är det liksom Bayern, Göteborg, det är Häcken, det är Elfsborg. Det är ju inga som känns riktigt färdiga liksom. Nej, och då vet man inte heller. Det kan ju bli att de flyger enstaka matcher. Som Elfsborg har ju de två första i väldigt fina. Ja. Och sen, alla är väl egentligen fina om man ser till offensiven och så. Men jag tycker det är jättesvårt, för dubbla man Elfsborg. Kanske om man är järv, men... Jag vet inte, Malmö som kanske är det tryggaste kortet sett i leverans då. Är det schemat tillräckligt bra för att våga chansa med den delen av budgeten som det faktiskt bara tar in dem på? Ja, precis. De kostar ju ganska mycket. Men det som du säger, Malmö är ju outstanding, och jag tycker de fyra första känns ju riktigt fina. Sen är det ju Djurgården borta som en tuff match, och AIK är väl kanske ingen heller lätt match, även om AIK kanske brukar ha svårt där nere i Malmö. Men jag håller med, det är ett lite lurigt schema där kanske de traditionella topplagen som vi brukar titta med inte är i form, eller kanske inte har något klockrent schema. Nej, vi fantasy managers, vi jobbar ju tydlighet. Alltså, när man ser någonting som verkar så självklart som Djurgården i Svenska cupen, då vill alla hoppa på det, för det är det som känns säkert och tryggt. Och därför blir det extra svårt den här säsongen, för att vi inte vet vilka som kommer leverera. För vissa lag kommer ju ändå ha tränat en månad och fått ihop sina grejer. Mm. Och var jättebra, men det är svårt att veta på förhand. Just det. Precis, och Djurgården har ju ett ganska lurigt schema, så Göteborg borta är ju ingen enkel match. Det tog ett tag innan Djurgården fick hål på Göteborg i cupen då.
Sen är det BP, Sirius, Gnaget, Malmö liksom. Så det är, nej men precis, det är inga så här klockrena. Det finns ju, det, är no, det vänder ju lite för några lag i omgång tre så här. Man kanske vill hoppa på lite bättre offensiva spelare som till exempel BK Häcken, men just inledningsvis känns det ganska öppet och det tycker jag man märker också ganska mycket i lagen man kikar på. Det är ganska mycket olika. Ja, så är det ju. Och vi har ju ingen 50% där i år. Det är ingen som är så tydlig än så länge. Och jag tycker det är ganska roligt. Med att det ser så olika ut, för att det blir en tydlig skillnad om du väljer att gå på en premium eller inte. Lagen blir helt annorlunda. Så vi får ju se om några omgångar vad som har varit bäst i början. Precis. Mm. Ja, men lite lurigt schema som sagt. Ni får ju kommentera i chatten om det är så att ni hittar några gyllene grejer. Men som sagt, vi tycker att det är lite blandat. Men utan vidare omsvep så ska vi få se hur mästaren, vinnaren av 2023 års upplaga ställer upp sitt lag. Så jag plockar fram det här och så får vi dissekera det här. Du har ju 15 valda spelare och det är ju en bra början och alla pengar är använda. Det är ju också bra. Sen har du Mitom Nilsson och Törnqvist i målet. Motivera lite, tycker att de roterar bra. Jag kan säga att jag baserar det här laget på att jag inte ska dra frikort innan dubbelomgången. Det är hela min strategi. Jag tänker 20 omgångar framåt. Så jag har Törnqvist för att jag vill ha honom i dubbelomgången. Och så har jag Mitov Nilsson för att jag har insett att han är ganska underskattad. Mm. Så kommer jag växla dem i början då. Så om jag ska fortsätta med Mito hade rätt fina siffror. Han spelade 12 matcher i fjol och höll den nollor, va? Ja, det stämmer säkert. Och Törnqvist höll 7 nollor på hela säsongen och spelade dubbelt så många matcher. Så om ni som håller, nu kommer han inte hålla den nivån. Sirius kommer inte vara så bra som han var i höstas. Men kan det vara någorlunda lika så är det den grejen. Nej, precis. Han är nog lite underskattad. Sen är det vissa som har haft lite tveksamheter kring kontrakt så här. Men han är nog första målvakt ändå. Så det är nog hans plats. Det är nog han som kommer stå, va? Det känns så. Han var ju så fort han var tillbaka från skada och de har pratat i alla poddar som finns om hur viktig hans rutin är och att de behöver ha lite äldre spelare på planen också. Då får vi se när han går sönder. Mm. Vi får lite kommentarer här, Mikael, om ljudet här. Är det så, jag vet inte om du ska testa och välja istället att köra, att inte köra micken från hörluren utan köra bara mobilljudet istället. Ska vi se om det blir lite bättre. För Mittbenagårdens IF försöker gärna få till ljudet. Vi ska se vad vi kan göra. Mikael, han har ju köpt ett par hörlurar bara för att hans braiga hörlurar inte funkar med mobilen. Men vi ser lite vad vi kan göra och jobba med det. Men som sagt, samtidigt som du gör det här så läser jag bara igenom laget för er. Mitom Nilsson och Törnqvist i målet. Två stycken... Ja, du kör helt utan lurar nu, Mikael. Blir det dubbelt nu? Ljudet låter bättre, det blir inte dubbelt. Styr. Om du hör mig, det får du svara på själv. Jag hör dig, men hör du dig själv? Jag hör inte mig själv. Nej. Då får de andra säga om det blir bättre så här. Det blir bättre. Jag sänker din volym lite här tror jag också. Så. Men bra. Mycket bättre ljud, tack. Yes. Det har redan kommit in lite frågor. Fortsätt skriva era frågor i chatten. Vi kommer komma till dem alldeles om en liten stund. Men vi har börjat lite smått med Mikaels elva här.
Så samtidigt som han centrerar bilden så har vi konstaterat att han har Mito Nilsson som är lite underskattad keeper där som kommer stå. Och också Törnqvist är förberett och som sagt hela elvan förstår jag är ju förberedd inför dubben där. Så där har ju Busanello en given back i dubben. Det är också Törnqvist en double game keeper där man kanske inte, alltså för säg att man går på liksom målvakter kanske i liksom i Häcken, varför man nu skulle vilja det, men liksom, eller i Malmö, då låser man ju upp sig där man egentligen kanske vill ha tre stycken utespelare. Så jag förstår ju din tanke att försöka göra vad du kan för att inte använda frikortet innan elvans dubbel då. Och det jag också är ute efter är att jag vill kunna växla mina premiums. Jag vill kunna byta efter schema fram till dubbelomgången. Och om jag då har så få byten som möjligt jag måste göra för att maximera den, så tycker jag att min elva blir bättre för att jag kan växla pengar mellan schema och premium. Precis. Och du har ju redan en hel del premiumbackar också i backlinjen, så jag antar att det är ju en liten antydan kanske att det är parkera bussen som är aktuellt för dig, eller? Det stämmer. Ja, just det. Vi gjorde ju, är det så att du funderar om chipstrategi, så efter vi har kört live ikväll så kolla på videon jag gjorde tillsammans med Fredrik igår. Riktigt bra video där vi gick igenom lite chipstrategier. Ja, jag såg det. Jag har inte hunnit titta på den, men jag ska absolut göra det innan. Ja, precis. Du behöver nog lära dig av mig hur man gör när man vinner. Nej, men du... jag vet inte, man... Du behöver inte ha fel. Nej. Bara för att jag har vunnit en gång. Nej, och så känner jag inte heller. Men det är kul att ha det här i alla fall. Vi hoppar vidare lite till backlinjen här. Och Busanello eller Stryger väljer man mellan. Och Danielsson eller Dahl är det många som väljer. Och du har gått på lite dyrare i båda de fallen för 1 miljon extra till skillnad från mig. Hur tänker du där? I Busanello versus Stryger så tar jag det vi vet och det vi är säkra på, att han gjorde en jättefin fjolårssäsong. När han var skadad så var han inte skadad så länge. Han har ett bonusgolv och vi vet egentligen ingenting om det med Stryger. Så jag väljer 0,5 extra för säkerheten. Sen vet jag inte om det är rätt val. Stryger Larsen kanske kommer ta mer poäng. Men jag vet vad jag får i Busanello. Så det är där. För jag går på honom. Just det. Och hur tänker du kring Dahl och Danielsson? Är det straffarna som fäller avgörandet där? För jag tror att Dahl, han kanske har en lite större chans att ta både offensiv och defensiv bonus i Djurgården. Ja, absolut. Nu ska jag vara helt ärlig och säga att sen jag skickar mitt lag till dig så funderar jag på att byta ut Danielsson och inte gå på Djurgårds defensiv. Inte alls? Nej, jag överväger det. Att kanske dubbla med Elfsborg eller Malmö istället. Just det. Och har du på plats att gå på en liten chansning där helt enkelt. För det är ju inte helt klockrena matcher. Vi vet att Fantasyguiden var inne på det också. Att är man modig så kan man ju faktiskt gå utan Djurgårds defensiv. För Göteborg är väl en ganska bra match. Men sen är det Häcken. Där kommer de göra mål. Sirius kanske är lite bättre match. Sen är det Gnaget borta och Malmö hemma. Så det är ju inte, det känns ju inte som att det är nollor i varje match. Och inte varannan match heller de första fem. Utan det är kanske en eller två nollor max som vi siktar, som ser framför oss. Ja, sen vet man aldrig med både Danielsson och Dalat. De kan absolut leverera offensivt. Men det går inte att förutspå vilka matcher det ska hända i. Och sen är jag är faktiskt lite rädd för Djurgårdens schema runt Svenska Cupen. När de har Gais på söndagen, Svenska Cupen på torsdagen, va? Och sen Västerås borta på söndagen. Ja, det är tajt där. Ja, så det är tre matcher på en vecka. Och en jätteviktig match. För de kommer ju prioritera kuppen. Och ja, det är ganska tacksamma matcher att rotera i. Precis. Med Gais VSK, ja. Precis. Ja. Så är det någon match man ska spela Mange eller rotera, bara byta ut till 60 eller liknande, då är det ju den veckan. Så jag känner mig inte helt trygg på förhand i det. Jag blir säkert överbevisad, men
Så därför funderar jag på att kanske släppa Danielsson och så spara lite pengar och kunna vara mer flexibel framöver. Spännande. Nej, och du är ju inte alls rädd för att gå din egen väg lite, och du har ju lyckats bra med förr. Intressant spaning. Hur tänker du kring Hult där? För det finns ju Jägbev som är 1 miljon billigare och verkar vara spikad, stark på defensiva bonus. Tror jag han kommer bli, han känns brytningsstark. Och sen har vi ju 1 miljon upp då för Larsson som kanske är lite för högt prisad i år, tänker jag. Varför just Hult? För att jag tror många gillar ytterbackar för att man får mer än bara fasta situationer eller slutet som mittbackarna går upp. Mm. Sen tror jag, det här är min amatörspaning nu, men jag tror att han kommer gynnas av Zeneli. Just det. Mm. För att han får en spelare framför sig som har kvalitet, så han kommer få några gratis nyckelpass. Han kanske till och med kan få en assist, bara för att Zeneli är så bra. Jag tror också att Zeneli kommer kunna hålla i bollen och kombinera spelet med Hult på ett bra sätt. Mm. Så antingen att han går runt och gör ett inlägg eller att han följer in i straffområdet. Så jag tycker mig kunna, jag kanske har fel, men jag tror att Hult kan gynnas av att ha en så bra spelare framför sig. Mm. Jätteintressant spaning, verkligen. Så kan det absolut vara, och så fort vi såg Zeneli så kände man ju att man ville ha in honom i laget på något sätt. Han gjorde ju en jättefin match där senaste träningsmatchen där, så även om man kanske inte har 90 minuter i sig direkt, så känns det som att det är en spelare man vill chansa på, kanske framförallt med tanke på att Elfsborg har ju Värnum och Västerås. Det är ju två riktigt bra offensiva matcher. Det var ju därför jag hade Beidou ganska länge i mitt lag, men just nu är han inte det, utan jag har uppgraderat till Zeneli och nedgraderat annat. Och det är också så att tar man Zeneli så kommer man ju närmare Malmö-spelare om man vill ta in dem till omgång 3 och 4. Mm, precis. Man kommer upp en snäpp i prisnivå. Nej, också nu har ju du Rygaard, men det är ganska många som sneglar på att kanske ta in Rygaard också i omgång 3. När Häcken har ju Mjällby först som brukar vara starka defensivt. Sen är det Djurgården borta som också är starka defensivt. Men sen är det ju BP, Bayern, Göteborg, Norrköping, Sirius, Kalmar, Halmstad, Malmö FF och sen en dubbel där. Så jag förstår ju tanken också att ha Rygaard från början och på så sätt spara ett byte. Ja, det kommer jag nog inte. Han kommer bytas ut. Men jag tycker det känns som en bra grund. För jag är övertygad om att han kommer spela. Och att han är ju väldigt viktig för Häcken. Och sen är det, får vi en skada på de andra premiumspelarna under tiden jag har Rygaard, så behöver vi inte byta ut honom. För jag siktar på Bolsara inför det fina schema som Hammarby har. Så jag vill ju rotera där, och sen roterar jag till Nanasi eller Rygaard inför dubben. Mm. Men så jag ser snarare att jag försöker hålla spelarna inom samma priskategori och inte växla pengar för mycket. Just det, för då behöver du bara ett byte när det behövs istället för två. Det ger ju mycket bättre flexibilitet, både om vi ska ta överlag då i startelven, så du har ju 3 stycken premiumbackar, det är ju inga konstigheter där. Där kan du ju lätt, om du får en halv miljon över någonstans, så kan du ju gå upp till vem som helst där om det skulle behövas, från Danielsson till exempel när hans schema vänder, eller om, som du sa, du kanske inte har honom alls. Du har Rygaard också 0,5 upp till Nanasi, och du har Pittas liksom, och det vill Pittas eller Boteng för Tellin är inte jättesugen på, lite osäker där med om han verkligen ska starta varje match, om man är värd 11 miljoner där. Men om vi säger att Tellin gör 2 mål i omgång 2 och vi får nyheter på att han kommer starta Värnamo borta eller Västerås hemma, då är det ju aktuellt att ta in honom, för förra året gjorde han ju mål i Stim. Mm. Och det var ju det som skapade en sån frustration hos alla. Så det behöver inte vara dumt för enstaka omgångar. Och det är därför jag planerar mitt bygge så, för då kanske jag vill ta in Tillin. Mm. Och så brinner det åt någon annan, då bänkar jag den gubben och sen kanske byter in och ut Tillin för 2 omgångar och sen ta in Pittas igen eller liknande. Just det. Så det är min strategi för i år. Mm.
Är precis så överlag. Jag har ju fått ganska mycket kritik på mina videos. Det är många som kommenterar att jag måste ta ut Nanasi. Han är alldeles för dyr och inte prisvärd. Men det är också lite utifrån det tänket att man ska sömlöst kunna gå över från en spelare till en annan. För att kunna ha de liksom olika priserna. Så att man inte behöver göra massa byten. Så. Ja, Om man skulle vilja. och sen spelar vi alla på olika sätt. Ja. Det finns inget rätt eller fel, så det går inte att säga på förhand att man har ett bra eller dåligt lag så länge spelarna verkar få speltid. Så köp på Nanasi alltså. Vi får se. Han har funnits i laget ända sedan första draften, så jag tror inte, jag är inte helt säker på att han går nu när det bara är 2 dagar kvar, men man vet ju aldrig. Det skulle ju frigöra jättemycket pengar, men samtidigt när man frigör pengar för honom, då stoppar man ju in de pengarna någon annanstans, och det gör ju också det svårare. Alltså säg att man väljer att ha för mycket premiumbackar från början, då kan det ju vara svårt att försöka få ut, för då kanske man måste byta 2 premiumbackar för att kunna uppgradera en mittfältare om man liksom har fyllt sig på det sättet i laget. Så. Ja, nej, men lite allmänna tankar. Larsson och Herman Johansson. Herman Johansson, känner du helt trygg på startplatsen där? Nej, det gör jag inte. Han är också en som sitter löst. Jag funderar på Wikström istället. Just det. Jag pratade med min MIF-källa idag som sa att Herman Johansson eller Elliot Stroud Strömt, ja. är Stroud, det går inte att säga egentligen vem som ska starta där, men att Herman kommer ju få speltid om någon inte gör det bra, men att han är inte 90 varje matchgiven. Nej, och det var han ju förra säsongen, så tidigt på säsongen kände jag ju att den 0,5 från Stål är värd att spara på, men nu känner man inte riktigt lika säker längre med tanke på att det känns som att startplatsen är lite hotad där. Så. Så jag funderar på att gå ner till 4,5, för jag tror att Wikström kommer spela i början i alla fall. Ja. Och så får jag i värsta fall uppgradera närmare. Just det. Och i det fallet så kanske du går ner i pris till Wikström då istället för att gå upp i pris till Stål. Ja, precis. Min plan är, sen jag skickar det här, det är att försöka frigöra 1,5. Så det är min tanke. Och det kan jag ju då göra till exempel med Danielsson till Holmén och Herman Johansson till Wikström då. Om jag inte väljer att göra Larsson till Abrahamsson i BP. Men vi får se vad som händer. Det är de tre som är Just det. pengarna ska. Nej, också 4,5, det är väl inget dåligt val. Sen är det svårt att hitta, jag tycker det har varit svårt att hitta den där klockrena 4,5 som man verkligen är nöjd med. Nej, men det som är intressant med Larsson, om man tittar på hans fjolår, det är att han hade exakt lika mycket poäng som Ofosu och Aye. Och de var helt jämlika i den spider som Olof gjorde på Twitter. Ja, just det. Så deras fjolårssäsong var jättelika. Men alla tittar på Halmstad för att de har kontinuerligt gröna matcher. Men jag tycker att Värnamo har rätt fina matcher i sitt schema också. Så jag känner ingen oro där, utan han är, som jag förstått, given i elvan och en duktig ytterback. Det kan ju vara så att Värnamo har ju Elfsborg, GAIS, Malmö, Sirius, AIK, Häcken, eller Halmstad och Bayern sen. Men det är klart att i tvåan där mot GAIS, i fyran mot Sirius och i sexan, det kanske är bara de gångerna man behöver spela sin 4,5. Ja, och jag vill också ha spelare jag vill kunna bänka. Ja, det är bra. Så. Nej, men precis, som man roterar bra är Larsson ett jätteintressant alternativ att ta. Vi hoppar vidare in på mittfältet, och där har du valt Sten, som du har valt gula kort, och du har valt säkra bonuspoäng. Ja, exakt. Jag älskar Stensson. Jag hade honom nästan hela säsongen i fjol. Och nu pratas det om att han ska vara mer offensiv. Ja. Och ja, han sitter nog där i 30 omgångar alltså.
Det kan vara ett väldigt prisvärt alternativ faktiskt. Alltså jag är ju lite skadad, för jag hade honom ju precis från början. Och det var väl liksom, det var väl tre röda kort på, eller säg tre gula kort på de fyra första, eller vad då? Alltså det var så här något, så han blev ju avstängd direkt precis den match jag behöver honom, så jag är lite skadad efter att han har plockat så mycket ostskivor. Ja, jo, så är det ju, men han tar ju också 43 bonus. Ja, det är sant, sant. På fasta, ett jättebra val, jättestabilt, och runt 5,0 finns det många fina spelare. Där har vi också Alamari som har varit lite borta på lite landslag och sådär, men som väl är tillbaka nu och är på fasta, och jag tycker att han ser riktigt fin ut i spelet. Han påminner nästan lite om Sebastian Larsson just när han ska slå sina passningar och sådär. Så det kanske är ingen helt rättvis jämförelse, men det är ju ingen dålig jämförelse heller tycker jag. Nej, nej men absolut. Jag är lite mer osäker på honom. Men, och jag kommer bänka honom ibland. Men jag tycker det känns stabilt. Jag vet lite vad jag får där. Och har jag tur så får jag lite mer. Just det. Vi hoppar vidare. Två stycken 5,0. Det kan man ju också kommentera. Men det beror ju lite på att du har valt att ha tre stycken anfallare och så vidare. Men sen har du Mucholli och Rygaard och Skrabb. Tre stycken stabila som är på fasta. Mucholli och Skrabb är på straffar. Det känns som stabila poängmaskiner där i mitten. Viktigaste spelarna i respektive lag. Så ja, det är de som ska göra det liksom. Också helt... en bonusgolv. Ja, verkligen, verkligen. Jag är inte helt tydlig, för jag tycker att Skrabban har delat lite mer på fasta, så jag är osäker på om han tar lika mycket bonus i år. Så det är, annars var jag inne på honom innan, alltså efter förra säsongen kändes det som att jag ville ha honom i laget, lite mer tveksam nu. Och Mucholli tycker jag också försvann lite när han blev bortmarkerad i slutet av förra säsongen. Och jag tror mot svagare lag så tror jag Mucholli kommer vara en riktig poängmaskin. Jag tror mot starkare lag, eller liksom medelgoda lag om man säger så, så tror jag ändå att de kommer hitta sätt att punkta honom på något sätt. Det pratas också om att han i vissa matcher ska spela 8. Så han kommer ju få en mer kreativ roll på mittfältet där spelet bygger mer på honom. Ja. Och så, min spaning med honom är att han lite tvärt emot dig där, att han är som bäst i stormatcherna. För han vill göra som Gulliksen. Han vill reta upp borta klacken eller hemmaklacken. Han vill vara i centrum och ta plats. Ja. Så jag har inget emot att starta honom när det är Djurgården eller Malmö. Nej, och plockar man i 8 miljoner spelare, det vill man då starta dem varje omgång tror jag. Ja. Och absolut, han är på fasta, han är på straffar, och missar han en straff så har han inget problem att ta den andra straffen. Så det är ett jättebra val. Kanske lite lurig första match, sen blir det lite lättare. Och framförallt offensivt så känns det ju som att de har fina matcher framåt Göteborg. Ja. Efter Djurgården är det ju Halmstad, Kalmar, Norrköping, Häcken, BP, Gais. Så efter det är det ju fina matcher för Mucholli, och där kommer han att plocka ihop ordentligt med poäng. Jag vill också sprida mina risker, och Mucholli kan absolut bli till exempel Djukanovic när de har fint schema. Så återigen, hålla sig runt en budget för att kunna växla. Just det, stabilt. Och så hoppar vi till fronttrion där du har ingen vask. Det är lite unikt, för, eller ja, inte unikt. Jag ser ganska många som har mycket pengar i anfallet, men just Pittas, Mané och Jakobsen har jag nog inte sett i något lag. Hur tänker du här? Pittas ska spela. Han ska eventuellt vara kapten vissa omgångar. Han kan också bli Malmö-anfallare om någon flyger. Och jag märker att jag måste hoppa på det tåget. Manne är en av tre anfallare som konkurrerar om två anfallsplatser. Och han är den vars höjd vi inte vet. Vi vet ganska väl vad Bergström och Alexander Johansson gör. Men Manne vet inte. Och han provspelar med Mjällby under vintern och fick ett 4-årskontrakt. Så de ser ju någonting i honom. Så jag tror att det blir lite vänta och se. Jag kommer bänka honom i början. Men jag vill inte göra ett byte för att få in honom. Och så jag tänker att han får sitta där tills jag ser att han börjar få starter. Och så har jag honom till en dubbelomgång då han förhoppningsvis har etablerat sig i laget. Just det. Det blev lite dubbelljud nu när du, jag vet inte om det var att du kom lite närmare telefonen.
Testa att prata lite nu. Ska jag prata igen? Ja, ah, det är kanske bara i mina lurar. Ni får klaga i chatten annars. Stökigt ljud igen, skriver Trellehulken. Ja, men det är lurigt. Du kan ju kika lite. För jag kör en vända här i chatten, så kan ju du kika lite bara. För ibland så i ljudprogrammet som vi kör här, så ibland så bockar ni här på audio så bockar ni flera stycken alternativ. Så, ja, jag tar på det. Ja. Alldeles strax. Yes. Så kör vi lite chatt här. Och jag förstår att många gärna vill ha Mikael svar också. Men tankar generellt kring målvakt i år? Ja, men jag tycker att det är svårt att hitta riktigt bra målvakter. Men jag tycker att Törnqvist ser ju bra ut om det är så. Och om det är så att du vill liksom satsa på att inte dra ditt frikort innan dubbel, så tycker jag att Törnqvist känns som en given målvakt att ha 5,0 i ett Mjällby som kanske är lite mer offensivt, men som ändå brukar vara starka defensivt. Så jag tror ändå att det är ett bra val att ha Törnqvist. Och just nu sitter han i mitt lag också. Sen har jag en annan roterande andra keeper i Krasniqi. Kan du tipsa om en stabil 6,0-anfallare? Eller om det är värt att köpa en vask för att spara 1,5 för att röra sig i gameweek? Och där tycker jag att en anfallsvask kan man gott kosta på sig. Medan Mikael har satsat på 2 stycken lågbudgetspelare. Imane och Jakobsen. Och för mig är det lite chansningar, men du tror på de här killarna, Mikael? Ja, vi får hoppas ljudet är bättre nu. Ja. Hur låter det? Det låter likadant. Ah, fan. Okej, jag får kika. Försöken, ja precis. Bara en Malmögubbe, ja men det är ju en liten chansning här som du gör, att bara ha en Malmögubbe från start. Men jag antar att du resonerar kanske lite, Mikael, att Danasi är kanske lite dyr för din smak. Du satsar på Rygaard istället och de andra är lite osäkra på sin starttid. Och du vill inte låsa upp det med Dalin i målet inför dubben, då du kanske vill ha 3 stycken utespelare. Ja, precis så. Nu hoppas jag det bättre. Men jag tycker, bara för att jag inte har Malmö-spelare i omgång 1, så betyder det inte att jag inte kommer att ha Malmö-spelare i till exempel omgång 3. Mm. Låter det okej? Okay? Det låter lika, men vi får köra på det här. Om du pratar lugnt och fint så blir det ändå bra, Mikael. Ja. Yeah. Om vi gör så då, så kan jag kolla på det. Är det bättre nu? För nu har jag bara en. Just det. Ja. Jag är ledsen. YouTube, det är 2 boomers här som försöker få ordning på det. Precis. Ja, men vi kör på det. Vi får köra på lite. Ja. Men det var lite laget. Du skulle motivera Mané och Jakobsen där bara. Ja, men Mané är långsiktigt då. Mm. Att jag vill inte ha en vask. Jag tror att han kommer ta en startplats så småningom. Och jag tror att han kan finna en viss höjd. Mm. Och i Jakobsen så gjorde jag statistikjobbet när BP värvade honom. Och han var 5:a i poängligan i danska andra ligan. Mm. Och i per 90 så levererar nästan 0,5 i XG och XA. Mm. Och jag, som jag förstår det, så är han ganska given start. För de har nästan inga anfallare. Det är möjligt att han är. Så det är en sån sak jag tror att vi kommer märka, men jag försöker vara lite tidig på det. Just det. Så jag mina bockar har jag i alla fall tickat i. Jag tycker det känns jättebra. Ja, det är intressant. Vi har ju också Al Holmström i samma prisklass. Sen har vi ju Diabaté och lite andra spelare som också har levererat. Men absolut en jätteintressant spelare som jag vet flera i Slacken har rekat också och är intresserade av. Innan vi går vidare till nästa slide och dina rekar utöver din startelva, så ska vi gå igenom... Vi går igenom chatten lite här. Då. Nu ska vi se. Hur tänker du med Herman Johansson? Han startade väl inte senast i träningsmatchen. Är det skada? Nej, det är bara rotation, tror jag. Ja, jag tror också det. Det kändes som att han var spikad inför säsongen. Men nu, som sagt, som vi nämnde innan, så är det lite osäkerhet med Straud där.
som mycket väl kan ta startplatsen där. Ståhl känns väl som den säkrare av de tre ytterbackar som finns där i Mjällby. Nu ser jag Douglas Nordenfelt. Jag tror han startar den första matchen och så kan det absolut vara. Men just den osäkerheten gör ju att man inte vill gå på honom som 5,0. Där vill man gärna ha en säkerhet, känner man nog. Det har du helt rätt i. Douglas Nordfelt, Stroud, precis, nämner du också. Vilken är den bästa formationen? Är 4-5-1 ett alternativ? Det är ju minst min formation just nu, men det är inte din. Vilken formation tror du att du kommer spela mest med, Mikael? Oj, då får jag kolla min transferplaner här. Ge mig 2 sekunder. Det känns ju spontant som en ganska stabil fyrbackslinje där du roterar kanske mellan 2 stycken lite lägre värderade backar. Och sen är det kanske 4 på mittfältet, 2 i anfallet. Alltså kanske 4-4-2 kommer du köra. Ja, eller 3-5-2. 3-5-2. Någon av de två. Att jag bänkar både Maif och Larsson. Just det. Backar och mittfältare brukar ju ta mest poäng till slut varje säsong. Men just den faktan är ingenting som skrämmer dig. Nej, det är väl anfallarna som har topparna samtidigt. Så prickar man bara rätt match. Helt rätt. Det säkra valet är ju backar och mittfältare. Det med mest höjd är de som gör mål helt enkelt. Och gör poäng, precis. Jag hoppas min känsla från i fjol håller i sig. Det kan den absolut göra. Du hade ju fina kaptensval där. Du gick helt emot ström under det gjorde till slut att du vann också. Så det var ju snyggt jobbat. Nu ska vi se här vilken formation det har vi tagit. Mbegash är ett rimligt alternativ. Jag tror starkt på Kalmar i år. Jag tycker att det finns bättre, som om man säger budget, mittfältare att välja. Men jag tycker att Stensson och Alamari båda är bättre val än Mbegash. Ja, och ska du ha Kalmar så unna dig Trenskov eller Skrabb. Ja, håller med. Du har Skrabb i ditt lag och jag har Trenskov. Jag har ju Trenskov mycket beroende på att det känns som att han har spelat 7 matcher på försäsong, gjort mål i 8 liksom. Så det gör ju min lilla chansning, för vanligtvis brukar jag gå på säkra bonusspelare som Skrabb liksom. Men Trenskov, han har ju tagit någon hörna här och var också, så det kan bli bra där ändå. Ja, men jag tror det är klokt att hitta balansen. Mm. I att ha bonusgolv och sen måste du ha spelare som kan göra mål. Och då ska du våga kaptena Trenskov ibland också. Vi får se om jag kommer så långt, men du får stötta på mig för kaptensgrejen, ja. Är ju verkligen, det var ju verkligen någonting jag inte lyckades med och som du lyckades med fint förra säsongen. Så där behöver jag all hjälp jag kan få. Du får pusha mig under säsongen. Gå på känslan. Ja. Jag ska försöka göra det, inte bara på statistik och logik. Johan Karlsson också, är Rasmus Wikström en startspelare? Och det tror jag väl ändå, du var inne på honom lite tidigare, att det är en möjligt byte in i ditt lag, va? Jag tror att han är en startspelare till början. Och för nu har de tagit in en ny dansk som inte har varit ordinarie i sitt lag. Så jag hoppas, återigen min majfkälla här, vi diskuterade det tidigare idag. Jag tror att han kommer starta i början. Och sen hoppas jag att han gör det tillräckligt bra för att de inte ska peta honom. Börjar han bli bänkad så får jag ta det då. Just det. Och du har ju ändå backbiten som du behöver göra inför dubben då. Med tanke på att du försöker gå hela vägen så. Att men det är klart, man vill kunna göra det i rätt läge helt enkelt också. Ja, precis. Yes, det bara köra på så länge jag är inne, skriver Douglas. Okej. Rasmus är supergiven så länge han inte är skadad. Mycket bra försäsong. Precis, jag har varit inne i lite tillbaka i chatten. Inte Brorsson. Nej, Brorsson är ju inte spikad i starten. Han var ju inte spikad förra året heller i maj, även om han gjorde det väldigt bra vissa poängmässigt vissa omgångar. Brorsson... Douglas har ju också stenkoll på maj, så lyssna på honom om man säger något i chatten. Helt rätt. Brorsson är inte nära nu. Ja, precis. Nästa rad. Brorsson är inte nära nu. Fördel Wikström. Precis. Eventuellt mindre bonuspoäng. Större chans för Nolle. Erik Örner, vår AIK-korrespondent, frågar lite hur du tänker. Är det smart att ha 0,5 på banken? Ja, absolut. Ju mer desto bättre nästan. Ja, men 0,5 tycker jag nästan är nödvändigt.
För till exempel har man Pittas men vill byta in Botheim och Botheim flyger innan du har tänkt byta, så måste du ha 0,5, för då kommer antagligen gå upp i pris. Ja. Det är ju svårt att spara pengar, men har man möjlighet så ska man ju absolut göra det. Och 0,5 är ju för de planerade byten när man gör i planen just nu. Det är ju precis som du säger, byten som är innan prisförändringarna. För övrigt, prisförändringar och hur de funkar, det finns en annan video också som du kan söka, så funkar prisförändringar i Allsvenska Fantasy. Men inte mer om det nu. Bra Douglas, då har jag redan koll på grejerna. Vi hade inte behövt svara på det. Fundera på Pettersson i Mjällby versus Ofosu Aje. Vill helst ha Pettersson i laget från start för att göra det lättare än 11 dubbelspelare tankar. Ja, 5,0 Pettersson. Är han ett bra val? Ja, det tycker jag. Han har varit i mitt lag flera gånger också. Jag tycker det låter klokt, och väljer du att gå på den strategin, så välj Pettersson. Han kommer också spela. Precis. Precis, för det finns ju en liten chans också att Ståhl inte får spela båda matcherna från start i en dubbel. Men det kommer ju Pettersson göra. Ja, ja men precis. För Mjällby gillar ju sina backar. Så. Ja. Och där har vi också bonusgolv. Ja. Möjlighet till mål om man har en bra dag. Precis, han har ju missat en del chanser, men han kommer ju väldigt ofta till bra lägen. Så det borde ha blivit mer mål än vad det har blivit hittills. Ja, precis. Douglas skriver här också i chatten: Thomas Scholl är verkligen straffar. Han har missat sina två senaste kuppen mot Nordic och Varberg sista matchen förra året. Han hade ju en match nu på försäsongen mot Scholl när han missade första straffen men satte den andra upp i krysset sen efteråt. Så jag tror väl att han är ganska nöjd med att ta de straffarna oavsett om han missar eller inte. Eller vad tror du? Ja, det tror jag också. Jag tror också att Asko måste mata det egot. Eftersom han är så viktig för laget så måste han nog få straffarna. Ja. Jag tror också det. Jag tror att han har de straffarna. Kanske inte för tid och för evighet, men jag tror att de är hans helt enkelt. Och som du säger, han behöver nog känna sig som en focal point, som viktig och central och talisman i laget för att han ska fungera. Och det har han ju också gjort. Ja. Douglas Nordbelt: Manne konkurrerar just nu med Bergström bara. Majf har spelat hela försäsongen med en anfallare, spelar 3-4-2-1. Johansson har spelat 10 och varit given där. Ja, då är det ju 50-50 då. Det är ännu bättre. Bra, bra. Bra med Douglas och koll. Ja, jag ber om ursäkt Douglas, jag ska inte säga något felaktigt. Det är verkligen inte så dåligt ljud. Nej, men vad bra att det funkar. Jag ska säga det är bättre nu också, Mikael. Jag vet inte vad det är som krånglar, för vi gjorde ju ingen ändring, men sen blev det bättre plötsligt. Ja, jag håller i telefonen och ser till att det bara är en speaker. Okej. Varför inte Saletros? På grund av att du valt Pittas, är det inte värt att ha båda? Hur resonerar du där, Mikael? Velar där. För Mukolli skulle kunna bli Saletros. Men då kommer jag byta. Jag vill inte dubbla, för jag tror inte att de är tillräckligt många mål. Jag tycker jag får lite samma i de 8,0-kategorin som jag har valt. Med Mukolli skrabb. Saletros är ett jättebra val. Och om jag tar in honom och dubblar, då är det för att jag kommer byta ut Pittas ganska snart. Till exempel Malmö. Ja, det är också, så tänker jag också. Och lite längre in när schemat vänder lite, så tänker jag också kanske att jag till exempel byter ut Pittas, frigör lite pengar och tar in Naim Mohammed till exempel när det blir lite bättre matcher för, eller ja, de är ganska bra också, men när de spelar mot BP där omgång 4 till exempel. Så Pittas är ju, om jag inte går på Botheim tidigt, så är ju Pittas en liten kassako också för att göra de byten och frigöra pengar. I mitt lag för övrigt så sitter både Saletros och Pittas, men jag håller ju med om att det är inte så att AIK kommer vinna matcher med 3-4-0, utan de kanske kommer göra 1-0, kanske 2-0 och sen luta sig bak och spela av matchen lite. Och de har ju lärt sig göra det igen. De kunde ju inte det. De har inte kunnat det nu på några år, men nu har de hittat tillbaka. Och med det sagt, Saletros kan absolut
ta 5 poäng även om de spelar 0-0. Ja. Det är ett jättebra val. Jag känner bara att det passar inte just nu. Just det. Mm. Bra. Jag har Vasic, Sweet Blues. Jag har Vasic i senaste draften. Varför ska man gå på Jakobsen före Vasic på straffar? Frågetecken. Vad tänker du där? Vasic, Jakobsen? Att Vasic har väl varit lite ut och in. Och att jag också antagligen ett bra val, men jag är lite mer osäker på minuterna för det jag vet. Jag har bara fått en känsla att Jakobsen är ganska given i början. Så det är helt och hållet på min tro av det jag läst in i intervjuer och lite statistik, hur han har presterat i Danmark och så. Ja. Men Vasic kommer ju också spela, frågan är hur mycket bara. Mm. Och det är inte säkert att det är 90 du spelar någon av dem inledningsvis heller, utan det kanske kommer turas om lite där längst fram, vilket men som sagt 5,5 miljoner är ju inte så mycket för någon av dem egentligen, och Vasic har ju haft lite svårt att få igång målproduktionen förra säsongen, och det har ju kanske inte lossnat eller under försäsongen, så man känner sig kanske lite tveksam, och sen är det ju det, man vet ju att så fort det kommer en anfallare från andra ligan i Danmark så kommer det bli massa mål. Ja, men precis. Och han har ju också levererat i Danmark. Det är inte som Blåvitts nya på det sättet, utan BP tror ju att de har fått in något väldigt bra här som kan komma in och leverera. Han är också i någorlunda matchform eftersom de återstartade tidigare än Sverige. Mm. Så han har spelat 3 matcher 90 i Danmark och sen blev han såld till BP. Mm. Så... Ja, men det är också att alla de här billiga gubbarna i mitt lag, de kommer jag inte spela varje match, utan jag kommer rotera. Mm. Det är så jag jobbar. Det är skitjobbigt och kommer vara frustrerande jättemånga omgångar, men jag ser fördelar med det också. Ja, och det gör ju att du har ett väldigt flexibelt lag också. För jag menar, du kan ju utan problem några gånger spela bara med en anfallare om det skulle vara så att de blir bänkade eller något sånt där. För du har ju både täckning på mittfältet och täckning i backlinjen med spelare med bra bonusgolv liksom. Så du har ju täckning även om det är så att en eller kanske till och med båda skulle bänkas och bara få göra inhopp. Ja, precis. Mm. Men jag överväger också att uppgradera en av mina 2 vaskanfallare. Jag har velat göra det hela veckan här till och det är Holmström eller Jakobsen som jag har tänkt lite också på. Så vi får se lite om det blir någon och vem av dem i så fall det blir. Men det är för en annan video i så fall. Andreas Karlsson, väljer man om man har 10,5 för 2 stycken mittfältare eller 7 för en bra anfallare? Gärna Sirius. Vad väljer man om man har 10,5 miljoner för 2 stycken mittfältare och 7 för en anfallare? Det var en ganska bred fråga. 10,5 miljoner för 2 stycken mittfältare. Då kanske svaret finns på skärmen. Stensson och Alamari, va? Det är de 2 som du har valt. Och 0,5 över. Ja, så man 0,5 över, precis. Och 7... Förlåt. Ja, kör. Om du vill spela lite... köra lite Stensson och Ingason i Halmstad. Då har du 1 bonusgolv och så har du 1 anfallare som ska göra mål för 5,5. Mm. Ingason är jätteintressant tycker jag också. Han var ju bästa spelaren. Han är ju inte ung, inte så att det är utan det är ju en färdig spelare kan man säga som var isländska ligans bästa spelare förra säsongen. Så det är ju en kvalitetsspelare tycker man har sett när han kommit in också att han har levererat och presterat direkt. Behöver inte alls vara dumt. Det är ju lite mer tak och golv i den kombinationen. Ja, precis. Men det är precis. Jättefint. Och han för 5,5 kämpar ju lite med Lundqvist också där i Geist där. Lundgren, va? Förlåt, Lundgren. Det får vi hjälpa på oss. Ja, annars får vi hjälpa på oss. Det är bra. Bra, 7 miljoner också för en anfallare. Tänker du Saleh själv? Vad tänker du, 7 miljoners anfallare? Ja, det gör jag nog.
Och så har ju Pritcha en fin match i omgång 3 där om man vill. Om man vill köra lite. Men Salek, absolut. Han kan man nog ha om många omgångar. Ja. Och märker man att Abdullahi i Elfsborg får speltid, så är det en höjd som är väldigt intressant. Mm. Inte riktigt varit liksom så. De sista matcherna tycker jag att han inte riktigt varit så nära mål som jag trodde han skulle ha varit. Men som sagt, man har väl fått upp ögonen för honom i motståndarförsvaret också. Men det är absolut bra alternativ, båda de två att gå på. Alexander Jonasson har också tagit en del fasta situationer. Borde ha betydligt större chans på bonus om man jämför med förra året. Ja. Ja, det är... Alexander Jonasson verkar i alla fall uppenbarligen tro på sig själv. Han skrev på Twitter att han skulle göra 2-siffrigt med mål, eller vad det var. Ja, men det var ju BPS, va? Ja, förlåt. Nu blandade jag ihop. Ja, just det. Ja. Det här är väl Majf Alexander? Just det. Ja. Precis, just det. Ja, precis. Han är på fasta. Ja. Precis. Just det, 6,5 miljoner. Ja, just det. Absolut, men han kostar väl inte 5,5, va? Nej, utan det var ju en 7 miljoners anfallare, och då skrev då Laxen här att Alexander Johansson har tagit en del fasta. Det är helt rätt, 6,5 miljoner. Sen spelar han väl inte ofta 90 minuter tyvärr. Men han hinner nog få någon bonus där i alla fall ändå, tror jag. Så det är också ett jättebra alternativ. Lennart, fråga om Santos. Så det frågar jag dig. Vad tycker du om Santos? Jättespännande val. Och nu verkar det ju också som att Blåvitt förstått att han inte ska spela högerback. För nu har de två gubbar som ska dela på den speltiden. Så jag det är en bra spelare. Gör ju poäng när han får spela ytter. Och där är det dock desto högre konkurrens, och hur blir bonusgolvet? Ja. Men han kommer också spela alla matcher, men på olika positioner. Men jättebra. Mm. Jag är lite så här, för nu börjar det bli ganska trångt där uppe på det offensiva mittfältet i Göteborg. Så det är klart, kanske lite sämre bonusgolv. För jag är så här, är det positivt nu när de har skaffat en ytterback så att han får komma upp i banan? Ja, det är kanske positivt för hans offensiva hot, men samtidigt så finns det mer risk att det kanske blir lite färre minuter, även om han har varit gjuten sedan han kom förra sommaren då. Ja, han blir också, det händer ju att han blir utbytt runt 70. För det känns som att Asko inte vill röra. Han vill inte röra med Colli, och han vill inte röra för mycket på mittfältet. Och då är det Santos som har rykt ibland. Så det är väl en liten risk där. Men det finns samtidigt ingen nya. Så någon måste ju spela på en obekväm roll. Och jag har ingen aning. Vi får se hur de löser det med Kjellrup som varit skadad där. Men det finns lite frågetecken kring många lag där. Men det är också en annan podd. Bästa anfallaren att växla till i omgång 3 har 7 miljoner i budget. Oj. Alltså så här, som du sa, så tycker jag, alltså Pritsa i Norrköping, de har ju Geist, det är ju en fin match tror jag, i trean. Sen är det ganska kortsiktigt val, för det är Geist, Göteborg, men sen är det Elfsborg, Häcken, Gnaget, Bayern, Kalmar, så... Det är ju så fall om man vill hoppa kortsiktigt. Men Pritsa, hade han haft lite bättre schema än Malmö och Mjällby i första två omgångarna, så hade han nog varit i mitt lag. Ja, det är faktiskt samma här. Jag säger då, tar du in Pritsa till omgång 3, då får man fan kaptena. Det, ja. Det säger jag. Det, för jag tycker det är ett jättebra val. Men det är som du säger, kommer man starta honom i majoriteten av kommande matcher? Lite så. Det blir ett kortsiktigt byte, och egentligen vill man åtminstone ha 4 stycken matcher man vill spela honom i liksom, framöver liksom, om man ska ta in en spelare. Nu kanske det är 2 då.
Men han kan vara ett bra alternativ. Man kan ju också... Malmö har fina matcher, men där har man inte råd med anfallarna. Det finns ju en möjlighet också att Dino Islamovic har kommit in i Kalmar F. De spelar mot Göteborg, sen är det Elfsborg och sen i femman är det Gais. Sen blir det Mjällby och HBK. Så det är ju, förutom Elfsborg-matchen så tycker jag Dino Islamovic också har fint. Jag tycker också 6,5 Naim Mohamed i Halmstad mot Västerås är bra att ta in i trean. Om hymmet är hel så är det ju match mot, bra match mot Sirius. Där. Sen är det Gnaget och Malmö, så det är ju också kanske kortsiktigt. Går man upp lite i budget och det visar sig att Chilufya är spikad i Häckens startelva, så har ju de egentligen efter Djurgårdsmatchen ett bara hav av grönt fram till man kanske vill dra sitt frikort. Så där från omgång 3 vill man ju gärna ha in någonting Häcken om man inte redan råkar sitta på en sån spelare som Rygaard till exempel i sitt lag. Absolut. Fördelen med omgång 3 det är att man förhoppningsvis har två fria byten. Så då kanske det går att kombinera där lite så att man kan få en dyrare än 7,0 om man skulle känna för det. Just det. Precis. Och gå upp lite pris, för det kan absolut vara värt att gå där. Tanke att gå utan Djurgårdsoffensiv, hur tänker du där? Dessutom ingen Elfsborg-offensiv heller, har du kommenterat? Jag tycker att Hult är en del av Elfsborgs offensiven. Så, och sen tycker jag det är lite svårt. Jag tror att mina Skrabb och McCauley är viktigare. Alltså de är viktiga för sina lag. Jag tycker det är bra val. Så då vill jag inte chansa med Hedlund eller Baidu eller Seneli. Utan jag köper det trygga där. För att de är väldigt viktiga. Hade jättegärna haft 10 miljoner extra och tagit lite Djurgården och Elfsborg. Men Djurgården borde jag nog ta in. Men jag tycker deras schema är lite sådär. Och sen är jag rädd för rotationen när det väl blir bra. Så när jag vet mer så kan Djurgården komma in i laget. Men just nu vill jag inte riktigt. Och även säga att, liksom, att säga att Hymmet och Bergvall alla blir friska och glada och pigga liksom, till Djurgården spelar mot Gais och Västerås i 6-7, så är det ändå så att man kan ju tänka sig att istället för att bli utbytt i minut 80 så kanske man blir utbytt i minut 65, och det är mindre chans för poäng, mindre chans för bonus och så vidare. Så det är klart att det finns en risk när man klämmer in cupfinalen däremellan. Sen kanske det räcker för till exempel Bergvall med den höjden han har visat. Men då ska vi vara säkra på starten. Ja. Bra, bra. Vi fortsätter här innan vi går vidare lite på dina rekar utanför din elva här. Ska se här. Från Santos har vi kört. Vad tror ni om Peña? Det var ganska given i Malmö med minuter och så här. Peña är ingen spelare som jag har tittat på. Har du tittat på honom? Inte ens tänkt tanken. Nej. Tar upp en Malmöplats som jag inte... Jag vill lägga det på annat i så fall. Ja. Och kanske liksom kaptensalternativ i dubben om det är så att man går på dynamisk duo där man får två stycken trippelkapten, och då kanske man vill ha någon Nanasi till exempel istället och någon annan. Och är det så att man vill parkera bussen, som väl är de två bästa alternativen inför just elvan, då vill man ju ha dubbel Malmö defensiv, så han blockerar ju precis. Ja, inför och man dubben. Kanske vill ha Nanasi för att parera lite för de som spelar dynamiska duon. Ta inte Peña. Det finns faktiskt bättre. Ja, håller med. Är Hymmet värd? Frågar Max Olsson. Skulle han vara hel skulle han vara värd den prislappen, men kanske inte just nu med ett ganska lurigt schema, för det är Göteborg, Häcken, Sirius, AIK, Malmö. Sen blir det lite bättre, men sen har de ändå Elfsborg, så det är ganska lurigt schema för Djurgården. Men det är samtidigt lag som Djurgården kan göra mål på. Och är det någon som ska göra mål så är det ju Hymmet. Yeah. Så har man känsla så kör Hymmet. Alltså tror man på det. För det är en bra spelare. Och Djurgården är ett väldigt bra lag. Så om man inte tycker att schemat är så skrämmande så kör. Men tycker man att schemat är skrämmande så avvakta lite.
Mina tankar är lite mer avvaktande i dina, men jag tycker Hymmet är ett jättefint alternativ, och är han hel och ren och frisk och kry inför starten mot Göteborg så kan han absolut göra både ett mål och en assist. Det finns en höjd där som det kan bli, kanske framförallt mot de lite svagare lagen tror jag att han kommer göra riktigt bra med poäng. Men som sagt, ett bra alternativ. Rösler i Mjällby, har du tittat åt honom? Inte så mycket, jag har mer tittat på Tom Pettersson i så fall. Men Rösler är ju också supersäker och stabil. Mm. Men inte riktigt funderat på det. Just det, jag tror att han tog fler bonus. Nej, alltså så han tog ju riktigt bra med bonus tror jag första halvan av förra säsongen. Jag tror att det var lite sämre på bonus än andra halvan. Så det kanske är det att man känner sig, så just känslan blir lite mer reserverad för honom. Ja, men han sticker inte ut heller. Nej. Nej, han är där och han är där hela tiden. Så han kanske är det bästa valet egentligen, men vi tänker inte riktigt på honom. Möjligt. Mm. Vem ska man ha istället för Pittas? Och har 10 i baken nu. Banken antar jag att du menar, Max. Vem ska man ha istället för Pittas? Ja, både du och jag är Pittas. Vi tycker väl kanske egentligen inte att man ska ha någon där. Men det finns ju de som chansar på Botheim. Och på sikt så tror jag att det kan vara kanske den bästa av de två också. Ja. Ja, absolut. Och skulle det visa sig att han frustrerad på något sätt, så går det att gå neråt och bygga om. Yes. Det finns mycket finare anfallare under där, och en hel rad liksom som Saleh, hur många minuter kommer han få? Alltså det finns ju bra spelare där lite under som man kan gå på, precis som du säger, och spara in lite pengar. Lite mina planer som jag har just nu i bygget. Sen får vi se hur bra de planerna håller i slutändan. Jag tror att det kan vara jättebra att sitta på en 10,0, 7,0 och 6,5. Det behöver inte alls vara dumt. Men det kommer jag inse omgång 3 och inte nu. Ja, du har betydligt större tro på att hitta rätt anfallare än vad jag har. För jag tänker mer så här, anfallare, det kan slå till, det kan blixa till, det kan bli 2-3 mål här. Men det kan också bli som 3 raka 2-poängar liksom. Så, men där är väl lite olika. Då bänkar man dem. Men det är bra att tänka olika, och det kan funka båda sätten. Vågar du verkligen gå utan Bergvall? Han har ju varit galet med tanke på att det han har levererat hittills. Jag överväger Bergvall. Det gör jag. Speciellt idag när jag fick en träningsrapport från Djurgården där jag sa att han vill in men han får inte. Och då kände jag att fan, nu borde jag ta in honom, för han är hungrig alltså. Så ja, Bergvall är nog, ja, jag vet inte riktigt. Jag kommer nog inte gå med honom, men jag kommer vara livrädd för det. Han har suttit i mitt bygge nu ganska länge, men just idag har jag faktiskt tagit ut Bergvall ur mitt bygge. Trots då rapporter om att han ska vara redo liksom för start. Men det kanske blir lite begränsade minuter har jag tänkt, och sen tycker jag också man har sett en liten tendens att alltså när han spelade mot de här sämre lagen från Superettan och så vidare var han totalt dominant och gjorde precis som han ville. Det var inte riktigt lika enkelt när han mötte ett troligt mittenlag i Allsvenskan som Göteborg. Där fick han betydligt tuffare. Nej, och vi vet ju inte hur bra mattan är heller. Så det kanske inte går så fort på måndag. Det vet vi inte. Jag kan också tänka mig att Tordarsson i Blåvitt, det första han gör är att stämpla Bergvall på den foten där han har ont. Så han kommer få kämpa. Just det. Det finns mycket kärlek där. Men det kan säkert bli lite närkontakt av tredje graden. Hymmets skadekänning borta i premiären borde vi ta in istället. Vi har berört det lite redan kan jag tycka. Nemo, Max Olsson. Ja, precis. Det var ett svar där inne. Tack för info. Du övertygar mig. Haha, 0,2% är otroligt. Sweet blues. Vem ska man ha istället för Hymmet? Har redan Pittas. Det har vi också varit inne lite på. Varför har du ingen spelare från första matchen där vi vet startelvan? Och det har du ju i Busanello där. Men motståndarlaget kanske man inte är så sugen på att plocka in spelare heller. För att de möter just Malmö. Ja. Och det är väl Pritsa då.
Men då hade jag bänkat honom mot Malmö. Så inte riktigt där. Jag tycker 7,0 är lite mycket. För just mitt lagbygge där jag är just nu. Sen är det säkert jättebra längre fram under säsongen. Men inte i första omgången. Jag kan säga, du kanske kommer uppgradera dina forwards, det vet jag inte, men just nu så sitter du ju med 1 miljon mer i forwardsfront-trion än vad jag gör, så det säger väl kanske lite om mina tankar också, men jag kommer garanterat gå med en anfallsvask i alla fall. Jag hoppas kunna möblera om i laget så att det inte blir 2, för det känns inte bra. Rimligt, det är också jag tror det är bra att ha minst 2 spelande. För om Pittas av någon anledning inte kommer spela, då kommer du tycka det är jättejobbigt. Mm. Samtidigt är det ju så, och det gäller ju egentligen både, för jag har också sneglat lite mot att ta in Sotte, alltså Papagenopoulos. Och vi får ju AIK startelva i princip, det är 3 gånger. Alltså, vi har ju nästan varje startelva, inte första då, men efteråt. Och det gör ju också att man känner sig trygg på att man har en anfallare. Och har man bara liksom en mittfältare och en back man känner sig trygg att kunna rotera med, eller 2 backar så, och spela alla mittfältarna, så är det ju ändå hyfsad täckning med tanke på att vi får se om Pitta startar eller inte. Ja, men vad gör du om man inte startar? Då skulle jag nog byta ut honom, för jag hade ju lite mina planer ändå att byta ut honom, och då går jag ifrån det här premiumgrejet att ha den prispoängen i laget, men jag är ju kanske inne på att dra mitt frikort innan dubben också. Med tanke på att jag tycker att det är ganska fina matcher för dubbellagen även efter dubben. Absolut. Det är det. Jag ser bara längre än så tyvärr. Och det kan absolut vara bra att göra. Jag har dragit mitt frikort för tidigt förr. Jag skulle säga att mittfältare för 7 miljoner tips. Leach Holm, säger Malin Sandin. Kommer verkligen Leach att starta? Jag tror att Leach kommer att starta, men jag är tveksam till Leach Holm just med tanke på att han har bytts ut relativt tidigt ändå, eftersom hans styrka är bonus. Inte liksom det andra, även om han kommer göra mål från skott, han har ett fint skott, han kommer göra assist från fasta situationer och så vidare, så är det ändå så att hans stora styrka är bonus, och det gör att jag är lite tveksam för att han kanske inte kommer hinna samla upp riktigt lika mycket bonus som förra året i BP. Nej, han har också mer konkurrens. Ja. Som han inte hade i BP. Också lite osäker med honom. Så. Yes. Har bara 5. Jag tycker, förlåt. Jag kör. Slår ett slag på Heijer i Sirius. Eller Jocke Persson om man vill gå upp 0,5. Mm. Jag tror att de är bra val. Jag tycker att när man pratar med folk från Sirius själva så känner jag som att de har riktigt stora förhoppningar kring Heijer just nu inför den här säsongen. Han gjorde väl ändå, var det 4+6 i fjol? Han var ju lite bortglömd där. Men jag kommer inte ihåg hur mycket poäng han tog. Men det var ju betydligt mindre än de andra anfallskompisarna där fram. Men ja. Men då var han på centrala mittfältet och nu är han till höger om, ja, jag vet inte riktigt, ytterposition är det väl inte riktigt, men han har ju en mer offensiv roll. Ja, och han pendlar, han har ju spelat lite anfallare också i början av försäsongen, så det är klart att han rör sig lite framåt i banan, vilket talar för honom. Alltså, Jocke Persson är ju också ett jättebra alternativ och det var just den här tveksamheten kring att en liten skavank på försäsongen som gjorde att han har kallnat lite för mig. Annars var jag ganska sugen på honom ganska tidigt på försäsongen där. Och just Sirius har ju Halmstad, Kalmar, sen är det Djurgården borta, sen är det Värnamo och BP. Så det är ju, jag tycker att 3 av de 5 första är riktigt bra för en anfallare. Så är det så att man får in en person och man vet att han startar, så är han ett jättebra alternativ. Men det man måste göra med Jocke Persson, om han ska bete sig som i fjol, det är att man, då får man spela honom hela tiden. Då får du inte byta ut honom. För han kommer blanka 3 matcher och sen kommer han 17 poäng. Och sen kommer han blanka 2 och sen kommer han 19. Så då får man inte bli frustrerad, utan då är det bara tro på honom. Precis. Nej, och jag menar,
Man får väl nästan räkna med att alla spelare som är under 6 miljoner kanske man kan tänka sig att bänka ibland på mittfältet, men alla över där måste man ju räkna med att spela. Annars är ju värdet inte riktigt där för dem. Nej. Om man inte går på sin känsla. Om man inte går på sin känsla. Ja, man kan tänka olika. Så tänker jag. Rygaard eller Pitta som kapten i omgång 1. Båda finns i ditt lag. Vad säger du? Vem är din kapten, Mikael? Just nu. Du får ju ändra dig. Full rätt att ändra dig. Varannan dag. Just nu Rygaard. Just nu Rygaard. Bra. Då är det Pittas imorgon då. Och så är det Rygaard igen på lördag med andra ord. Så det är Rygaard helt enkelt. Ja, men jag jobbar ju som så att jag väljer ut dels med elvan men med kaptensvar att jag väljer vilka jag tror mest på. Och sen går jag på känsla 5 minuter före deadline. Så jag tänker en vecka, marinerar och sen låter jag bara magkänslan bland de valen som jag tänkt lite mer nyktert på. Då. Just det. Jag planerar ju ofta kapten ganska långt i förväg och håller mig ofta till planen, så vi spelar helt olika där. Men kaptensvalen har du ju verkligen lyckats med, så fair enough. Jag var bäst och kul, så just det, hoppas den formen håller i sig. Ja. Nej, och ibland stirrar man sig blind också när man tittar till exempel på den här jättebra FDR:en som vi har på av Filip. Till exempel så kanske man stirrar sig blind ibland på de blåa matcherna. Jag ska försöka tänka mer i år också på matchups. Alltså inte bara liksom om det är ett bra eller dåligt lag. Alltså, utan också försöka tänka hur tror jag att den här spelaren kommer prestera. Är det så att det är en hög backlinje? Är det så till exempel Naim Mohammed kommer ju kunna löpa bakom den? Att mer tänka så liksom än att tänka bara men det är Malmö de möter eller det är Djurgården de möter liksom. Ja men precis. Vi har ju sett att laga ju chans mot Malmö till exempel. De får ju lägen. Mm. Absolut. Det låter klokt. Mm. Vad tänker ni om Chile i Häcken? Fint schema från omgång 3, säger Erik Örner här. Jag håller med. Om det visar sig att han har den startplatsen, vilket det kanske verkar som nu, så har han ett jättebra alternativ att kanske hoppa ner från Pittas eller någon annan. Eller hur tänker du kring Chile? Ja, absolut. Jag tycker det låter klokt. Mm. Det är också omgång 3 också så bra, för då har vi lite mer information. Precis. I fjol drog jag mitt frikort i omgång 3 och fick jätteträff. Så bra att avvakta. Jag drog också mitt frikort någonstans där i de trakterna och sen gick det bara ut för. första omgången gick det bra, sen gick det ut för. Tobbe skriver, det är ett högt spel att kaptena forwards generellt, men ibland vill man ju chansa om man har en bra känsla, precis det har vi varit inne på. Johan Karlsson, Mohammed eller Victor Granat, alltså trots att Granat har straffarna så gillar jag med det jag ser av Naim Mohammed. Ja, men där är nog lite mer matchbild som du säger. Mm. Och det känns som att alltså Mohammed kan ju löpa förbi vilken försvarare som helst medan Granat kan bröta in den mot vem som helst. Så det är lite bara lite vad man tror passar sig själv. Man kan ju bli väldigt frustrerad av båda. Så. Men jag tror att de kommer vara ungefär lika bra. Det är svårt att... Vi får väl se också hur många minuter blir. Mohammed har ju varit lite småskadad också på försäsongen där, vilken form han kommer med. Ja, och hans spelstil, det är väl det som talar emot då, att han ska vara explosiv. Och börjar han då bli småskadad så kanske det påverkar honom. Mm. Det är sant. Ingen av de spelarna överväger jag just nu i mitt lag, trots att Halmstad har ju ett jättefint schema här mot Sirius, Göteborg, Västerås och Brommapojkarna. Startar Zetterström eller Törnqvist i mål i omgång 1? Ja, vad säger du? Alltså Törnqvist spelar ju mot Häcken borta. Och Zetterström spelar mot Göteborg borta. Så det är 2 stycken borta matcher, men det känns ju Zetterström om man har båda 2. Ja, jag har Zetterström skulle också säga. Sen kan man ju också fundera på om man ska ha båda de 2, men det kanske inte var det du tänkte, du kanske tänkte någon av dem.
Zetterström, det är också den känslan känner jag, att det kan bli så att man vill ha tre stycken utespelare i Djurgården, fina backar, man vill ha dem i dubben, kanske vill ha Bergvall, kanske vill ha Hymmet i dubben också, eller förlåt, i dubben, nu virrar jag bort mig här, men man kan låsa upp sig i alla fall för Djurgården, för de har ingen dubbel än i alla fall, nu föregår jag. Nej, lite. Men de har kanske en dubbel, ja, det vet jag inte. Det kan bli en dubbel lite senare. Lite sen på kvällen här, men vi jobbar oss igenom det här. Vad tror ni Magashi? Jag tror på starkt på Kalmar i år. Säger It's den Nast. Den har vi svarat på. Mm. Det var vi inne på. Går inte Jensen i BP under radarn? Överlägsen förra året? Lite kanske. 5,5 är också en höjning, en rejäl höjning i prislappen. Ja, men när Christensen inte kostar 4,5 så tycker jag att Jensen är ett bra val. Mm. Då tar jag hellre honom. Det blir lite samma som med Bussanello och Stryger Larsen. Att vi vet vad vi får i Jensen. Och ja, spelet på försäsongen bygger på honom. Ja. Och Christensen, alltså ett tag såg det ut som att han hade fasta också. Då tyckte jag att han är kanske ett lika bra alternativ som Jensen egentligen. Men det verkar som att Irandust kommer ta fasta från hans sida då, och Jensen från andra sidan. Så Jensen har ju fasta också, vilket är givetvis bättre för offensiv bonus också. Bra. Har Dahlin, Andrew Eve, har Dahlin som målvakt, behöver en till med budget 4-4,5 miljoner. Vem är egentligen bäst? Ta bort Dahlin, kanske har två målvakter för 4,5-5. Och ditt svar finns ju här, Mito Nilsson och Törnqvist. Det är bara plagiera dig om man vill det. Erabi, åsikter och tankar, frågar Ho Chi. Avvakta och se skulle jag säga. Ja, precis. Ivan, vem kör man som kapten, Danielsson eller Rygaard? Jag skulle inte gå på Danielsson, för jag antar att det är omgång 3 eller omgång 1 som är tanken här, eftersom det är nästa. Av de två så väljer jag ju Rygaard ändå. Ja, absolut. Vad tycker du om Sinelli? Jättefin. Jag har gjort lite justeringar för att få in honom i laget, och du har väl också tänkt om tankarna, även om du inte riktigt är där än. Det är därför jag vill ha 1,5 över. Så jag kommer antagligen nedgradera min backlinje lite så att jag har mer i banken. Så att jag, om Sinelli flyger kan jag ta in honom. Om Saleh flyger kan jag ta in honom. Mm. Så han finns på listan. Absolut. Och just nu är han i mitt lag också. JH frågar, varför är Nasse Besara Rygaard värda 3 millar mer än Sinelli? Det är just säkerheten på minuter skulle jag säga som är det, och att de är på fasta situationer, och Besara är också på straffar, och de är väl kanske egentligen bara värda det om du vill sätta kaptensbinden på dem, men det är ju lite annorlunda ändå i allsvenskan när man jämför med FPL. Men är de 3 miljoner mer värda, vad säger du Mikael? Men jag tror det är viktigt att tänka att vi vet ju inte med Sinelli, har han något bonusgolv? Han har ju inte levererat i vårt fantasyspel de senaste säsongerna på samma sätt som de har gjort. Jag tvivlar inte på att han är en lika bra spelare, men levererar han på samma sätt med den tryggheten? För 12,0 så får man ju en trygghet. Så just nu är de ju värda 3 miljoner mer. Men det kanske de inte är om 10 omgångar. Nej, och om han fortsätter visa det han gjorde tidigare, Sinelli, så kommer han ju absolut gå upp i pris från den där 9 miljoners prislappen. Och ja, men dessutom har möjlighet på straffar och möjlighet på fasta, kan ju han bli ett lika bra alternativ för 3 miljoner mindre. Men just nu är han ju inte där, vad vi vet i alla fall. Nej, och det är som du sa, vi visste ju inte hans status innan. Mm. Med hur kroppen är och minuter. Yes. Bra. Däremot är han ju, kan han absolut bli lika mycket värd för en mycket billigare peng när säsongen går. Viggo Lilja, har ni kört Stryger eller hade ni kört Stryger och Danielsson eller Dahl och Bussanello? Ja, du har ju kört på båda de dyra och jag har kört på båda de billiga. Så jag vet inte, vad ska vi enas om här? Du tycker att båda är värd 0,5 extra för att du har lite mer säkerhet och vet vad de presterar. Danielsson på straffar och Bussanello med bonus och så vidare. Fast jag tycker Dahl Danielsson är hugget som stucket. Mm. Så där kan man lika gärna ta Dahl. Om man, ja, för då får du 0,5 över.
Så jag skulle säga Dahl och Bussanell. Just det. Mm. Om Danielsson gör 3 mål i första 4 omgångarna så skyll inte på mig. Det skulle ju vara om vi får straffar då. Men det kan vi absolut få, särskilt på Tele2 där vi har en stark publik. Nyman eller Hymmet? Med osäkerheten på Hymmet och med Pekings schema här, Malmö, så jag skulle nog inte gå på någon av dem i början. Nej, i så fall Hymmet. Men nej. Nyman lockar inte än. Nej. Jag ska se här då. Jag tror vägen... lite Twitter-frågor. Ja, precis. Precis. Jag var tvungen att kolla upp Disney-filmer för det här. Så. Ja, just det. Ja, men precis. Vi ska bara ösa igenom. Stort, jättesuperkul. Och passa på, ni är 130 eller 140 som tittar. Så, medan jag läser igenom det här så är det bara tumme upp. Det är bara prenumerera och så vidare. Så försöker vi ösa igenom här lite snabbt. Det här. Det är snabba frågor till dig, Mikael. Vad tror ni om Lindberg i Häcken? Känns som en kul chansning. Ja, det behöver inte vara fel. Är väl lite osäkert om när de sätter sin elva, om han är given. För de flyttar ju på honom ganska mycket. Men han får ju samtidigt spela eftersom just de flyttar på honom. Just det. Kan vara en kul chansning, men om det är en bra chansning vet jag inte. Lite för osäkert för mig skulle jag säga. Saletos bra val i år. Superbra val tycker jag. Sen om man får plats med honom eller om man väljer andra så är ju frågan. Vad tror ni om Romeo Amani och en lite billigare, som lite billigare Häckenspelare? Jag har varit intresserad. Hur tänker du där? Jag vacklar. Behöver inte vara fel. Men om Häckens offensiv flyger, så alltså om Dabo kommer tillbaka och tar en plats, då är det ju han som ryker. Om Simon Gustafsson är hel. Och då kanske du vill ha 2 offensiva och en eventuell back senare om du planerar att sprida din buss. Så det beror lite på hur mycket du vill ha Häcken. Annars så kan det nog vara ett rätt bra val för 5,5. För det, men det beror på din strategi. Och båda är ju billigare av en anledning, och det är att vi inte är helt säkra varken på position eller på minuter där. Och i en dubbel vill man ju ha spelare som spelar goda minuter i båda matcherna, eftersom man vill ha starkt bonusgolv som en trygghet i en dubbel. Brukar ju ofta vara en väg framåt där. Så Saletros är ett bra val. Lindberg, lite osäkerhet om de spelarna. 5,0 mittfältare, det har ni på skärmen här. Stelson och Alamar, tycker Mikael. Ingen Djurgårdsoffensiv, det har vi redan berört lite tidigare. 4,0 baskmålvakt, där har vi inget bra alternativ, va, eller? Nej, det är väl Sims då. Guys. Men ingen, liksom, ingen startande, utan i så fall att dubbla upp liksom, Guys. Nej, han får inte spela. Nej. Ingen 4,0 får ju spela tyvärr. Nej. Det kan bli så, men än så länge vet vi ingenting om att det är någon som spelar. Har bara 5 spelare från hans 11 betyder att jag vinner detta lätt. Ja, men jättebra Wolfstein, du kommer vinna detta lätt. Bästa försvarare de första 3 omgångarna för, grattis, för max 6 miljoner de första 3 omgångarna. Jag skulle säga egentligen, alltså, det tryggaste alternativet tycker jag ändå är en AIK-back. Tryggt, tråkigt val. De första 3. Ja. Absolut. Där har du också i 6 miljoners klassen och kanske till och med lite billigare någonstans där. Ja, om man inte vill köra Jägbe då i Elfsborg. Ja, också ett väldigt bra alternativ. Elfsborg har ju Värnamo, Västerås, Hammarby. Men jag tänker ändå att Västerås och både Västerås och Bayern tror jag kommer kunna göra mål. Så jag tror kanske inte blir så mycket nollor ändå. Men... som sagt, Jägbe är ju jätteintressant. Han fanns ju med på min lista tidigare veckor på spelare som jag överväger så. Mikael, vad kör du troligtvis för formation? Det har vi också redan berört. Starta Hymmet i omgång 1, det har vi också redan berört. Sottet till Tideman eller Jägbe till Holmén? Vad säger du? Sottet till Tideman eller Jägbe till Holmén? Måste jag välja en? Eller?
Ja, det verkar ju som att det behövs någon, ja, antingen Sotte till Tidelman eller Jägbe till Holmén. Vilket byte skulle du göra i ditt lag? Sotte till Tidelman, tror jag. Just det. Bra, chatten. Medan ni gillar och prenumererar så har vi kommit igenom allting. Och nu ska vi få svara på de här... Ja. Medan ni gillar och kommenterar så får ni gärna gå in på Twitterkontot Frikorten, som är min nystartade egna podcast. Och där finns det länk till Spotify och liknande. Så det får man jättegärna följa om man tycker att jag är någorlunda vettig. Jag kan säga, Frikorten, ja. den ser ut så här. Tror jag. Frikort tillåter dem att drömma. Precis, hej haters och Melin. Så där ska ni gå in och där ska ni följa, gilla och prenumerera. Och som sagt, du har ju en egen podd också där man helt enkelt får följa. Berätta, vad säger du i din podd? Ja, vi har plöjt ut inför avsnitt och sen kommer vi prata lite generellt varje vecka. Och mitt mål är ju att höja upp min kompis Linus då, som aldrig har varit i topp 2000. Just det. Så jag ska försöka hjälpa honom och vi ska bolla tankar och idéer med varandra. Just det. En liten lärlingssits nästan där. Ja, vi får se. Ja. Ja, men följ det där och ja, ni får jättegärna följa mig också på Twitter. FantasyTube på Twitter. Följ oss båda, vet jag. Men om vi kikar lite här på live så har vi fått in lite frågor. Det är Marcus, allsvenska fantasyprofilen från Fantasyguide, som frågar: har du FOMO kring några spelare i ditt bygge? Hur jobbar du för att inte fastna i att du inte får in alla spelare? Och hur vinner man hela spelet? Några små frågor här på kvällskvisten. Alltså, jag har nog inte FOMO, för jag försöker alltid tänka hur ska jag få in dem om jag vill. Men när jag bestämmer mig för en annan spelare så håller jag fast vid det. För jag har ju tagit honom av en anledning. Så nu tycker jag att McCauley är ett jättebra val. Och om jag inser att Bergvall är det, så gör jag det raka bytet. Så jag känner inte riktigt FOMO bara för att, utan jag väljer att tro på min känsla helt enkelt. Just det. Kanske ett dummigt svar, men ja. Men FOMO drabbas med i övriga livet också, av ibland också så. Men jag håller med, alltså fokusera inte på det, utan försök göra det mest logiska valet. Och det finns ju byten av en anledning också. Så man ska ju inte vara liksom stubborn heller, att man liksom ska fastna i jag har valt det här och nu måste det flyga. Utan ja, slutar man tro på det som har hänt så, och liksom det finns statistik som bekräftar det, så kan man gott ändra sig. Johan Andersson, vilka sköldar vill man inte gå utan första omgångarna? Inga superhöga procent än så länge. Sköldar är väl inte så, du jobbar väl inte så mycket med sköldar egentligen, Mikael? Jag jobbar lag istället. För jag tror att alla att det kommer variera i lagen. Så om ser det som en sköld att kanske ha en Djurgårdsoffensiv som jag inte har. Men kanske hellre ha det istället för att han specifikt spelare från just Djurgården. Till exempel. Just det. Mm. Thomas, inom parentes My Little Boy på Twitter, frågar hur du mår. Hur mycket du går på magkänsla, om dina generella strategier och din favorit Disney-film. Ja, men som jag sa tidigare att jag jobbar upp alternativ för magkänslan att få agera på. Och så jag baserar det på statistik och det jag har sett och hur de har levererat tidigare. Och så vad sa det? Strategi eller vad är det andra frågan? Hur du mår, hur mycket du går på magkänsla, generella strategier, alltså det var ju kring chips och allt, ja, möjligt, men du kan ju dra någonting, det var ju ganska mycket grejer där. Och glöm inte din favorit Disney-film. Nej, jag mår bra, tack. Min generella strategi, folk håller inte med om detta, men jag kör 70 poäng, jag siktar på 70 poäng per omgång. Så kokar jag ner det på 12 spelare
Så det blir ju 6 poäng per omgång. Det är vad jag siktar på. Så jag frågar mig själv om jag tror att den här spelaren kommer kunna ge mig det jag behöver. Som en 5,0 då. Då siktar jag på 4 poäng och så hoppas jag att min kapten till exempel kommer ge mig de 2 poängen extra. Så det är det jag försöker tänka, är det rimliga krav jag ställer på den här spelaren? Mm. Det är en av mina strategier. Yes. Och favorit Disney-film? Ratatouille. Ja, Ratatouille, just det. Ja, ett bra val. Bästa fynden. Ja, det är bra. Lennart Påge frågar bästa fynden. Stensson. Mm. Bra, vi ska alldeles strax runda ihop där. Det är 26 stycken som har gillat och det är ungefär 150 stycken som fortfarande tittar efter en och en halv timme. Det är fantastiskt att så många tittar. Och om det inte känns allt för jobbigt så får ni jättegärna tumma upp klippet och prenumerera och så vidare. Vi stänger chatten där och sen så försöker vi svara här på de sista 7-8 frågorna som där är. Vad vet vi om Eskil Ed? Kommer han starta i AIK? Vad vet vi om Eskil Ed egentligen? Oj, att han kan spela på båda kanterna och antagligen kommer starta därför. Jag har inte riktigt gjort jobbet på honom, jag borde nog göra det innan lördag. Men han lär väl bli en startspelare. Jag tror också det, men jag tror inte att han kanske spelar från start direkt. Jag tänker att Henning Berg har jobbat in sitt försvar och jag tänker att Björnström har gjort det ändå okej, framförallt ur en defensiv synvinkel. Så jag tror inte att han kanske inte kastar sig rakt in, men på sikt så kommer han bli en startspelare och kanske också bli en spelare som vi tar in i våra lag. Mm. Absolut. Har Hult inifrån Älvsborg dubbelt på backen i 3 omgångar och lägga in Jägbe eller ska jag köra Tyk och sen Björnström? Vad säger du? Dubbelt Älvsborg eller en av varje i Gnaget och Älvsborg? Hade han inte sagt Gnaget som den andra så hade jag sagt dubbla. Men kör en av varje och blanda riskerna. Instämmer. Hur tänker du att gå utan Lundgren? Lundgren är ju en, kanske framförallt av oss som spelar spelet mycket, är han ju ganska hypad. Hur tänker du att du går utan 5,5 miljoners assistmagneten Lundgren? Vi vet ju inte att han är det. Det är väl min kommentar. Jag behöver se lite. Alamari kanske blir honom, men jag tänker inte hoppa på det tåget nu bara för att kanske. Just det. Han har gjort mest av sista av alla på försäsongen, men det är klart att det är inte bara en namnkunnig motstånd där så. Men Alexander Johansson är också bäst på försäsongen varje år, men han vinner inte skytteligan allsvenskan för det. Ja, bra poäng, mycket bra poäng. Nu ska vi se här, Nanasi eller Saletros? Kapten då, om man har båda två. Jag skulle nog välja Saletros och välja mellan dem. Vem väljer du? Jag också Saletros. För Rydström gick ut idag och sa att Nanasi kom hem sent från landslagsläger och vi har väldigt bra spelare på alla positioner. Så jag hade tagit Saletros. Just det. Tycker du jag ska ta ut honom i mitt lagbygge med de kommentarerna? Nej, det tycker jag inte, men du kanske inte ska kaptena honom. Jag hade nog inte tänkt det ändå i de första 2 omgångarna. Däremot de 2 kommer efter finns det goda möjligheter att han kan få den binden. Kan man ha Abrahamsson eller är han fortfarande skadad? Ja, vad är det senaste där? Jag tror att Linde kommer stå. Bara ren spekulation. Men han har väl stått lite mer på försäsongen och kan inte grunda det mer än så. Det känns som just att de vill ha något nytt. Just det. Jag tänkte att det var Abrahamsson i BP som han menade det här. Backen alltså. För det är ju det är eventuellt kommer ju Kalle Sid gå ner på hans plats. Vi får väl se lite. Kalle Sid kan ju också spela på lite olika positioner i BP. Men för Häckenkeeperna så tror jag också att det är han som står. Är det 4,0 Abrahamsson så lär han nog spela när han är frisk. Ja. Det har ju Simon, din BP-källa, gått ut trott. Precis.
Så när han väl är frisk. Däremot, om han är frisk, det vet kanske varken du eller jag till starten av Allsvenskan. Nej. Hur byter... 4,0 så behöver han inte, förlåt. Men för 4,0 så behöver han ju inte spela varje match heller. Absolut. Och kanske inte ska spela de flesta matcherna heller. Men finns där som ett alternativ som kan kanske plocka en 3 poäng stabilt ändå när man behöver honom. Hur byter man formation? Har du för fått hjälp med chatten? Ändras automatiskt när man byter spelare? Hur många dubbelomgångsspelare tycker du är nödvändigt att ha? Det beror ju helt på vilken strategi du ska ha, men så många som möjligt och framförallt för de lag och spelare du tror på. Det är ju kanske inte nödvändigtvis att man känner att man måste ha 3 stycken Mjällby-spelare, även om det är 2 hemmamatcher så är det 2 tuffa matcher mot Djurgården och Häcken och så vidare. Men hur resonerar du? Det beror ju lite också på vilken strategi man har i elvan, om det är dynamisk duo eller parkera bussen. Ja, för själva dubbelomgången så skulle jag säga att man ska sikta på 11 spelare. Mm. Och för det är dubbelt så stor chans att ha tur. Men ja, du får ju lägga upp din budget lite beroende på vilket chip du väljer. Ska du spela dynamisk duo så skulle jag ha nästan 3 över 10,0. För att du kommer vilja kaptena 2 av dem. Och då har du en garanti att du har minst 2. Och då tänker man ju direkt kanske Danasi och Rygaard, förutsatt att båda är friska och hela liksom. Att det är 2 anfallare om man får tecken på att en ska starta 2. Just det, precis. Mm. Bra, nu ser jag här. Inte så många frågor kvar innan vi ska knyta ihop här. Borde man köra på kaptenen Astrid eller Saletus, har vi gått igenom. Fagerström plus Brattberg, ja, det är väl en okej kombination tycker jag. Sen alltså jag tror att Västerås med sitt man-man-spel, de kommer göra mål, men de kommer släppa in mycket mål också. Ja, och så får vi se hur mycket han räddar då. Hur mycket lägen det blir. Precis. Men räknar inte med så mycket nollor där, utan i så fall är det ju räddningar. Vad tycker vi om Naim Mohamed? Vi har redan avhandlat det lite tidigare. Vi tycker att det är en bra spelare, men kanske lite osäkerhet kring form och om man är igång. Någon 4,5 som spelar i dubben. 4,5 spelare som spelar i dubben. Har vi någon i Mjällby där, eller... Det kommer inte upp någon i mitt huvud. Det är Wikström i så fall. Just det. Ja, precis. Just det. Mm. Men det är den enda i så fall. Vad jag kommer på just nu. Mm. Och sista frågan. Sen sluter vi chatten här och går och lägger oss. Jesper Gustafsson kostar 4,5, säger Olle Bäng också. Tänkte ha honom som back. Brorsson är Majf. Brorsson är ju inte garanterad startelva. Och med tanke på att Brorsson inte är garanterade minuter och start, så ska man ju undvika honom, för helt plötsligt så har man ingen dubbelspelare i en dubbel. Sista frågan här. Henrik Ekelund, innan vi knyter ihop här. Kan du förklara varför du vill behålla ditt frikort? Det känns som att man blir låst innan och man känner sig inte så fri. Absolut jättebra poäng. Jag kanske kommer förlora på det, för att jag andra kan välja fritt innan och springa förbi. Men jag tror på sikt, för jag tycker schemat vänder runt omgång 14 för dubbelspelarna. Att om jag drar det i omgång 14 så kan jag garantera att jag inte behöver dra lånelaget i blanken 17. Och då kanske jag gynnas av det om det blir en dubbelomgång och blank i september. Just det. Så det är därför. Och jag tror att laget håller bättre sen. Så jag kan maxa kanske omgång 14 till 21. Om det blir en dubbelomgång så drar jag frikort då igen. Just det. Fick ni hela min strategi? Ja, men nu har vi fått hela strategin, så det är bara att pussla ihop här och följa vinnaren som vann förra året in till ännu en vinst i år. Men bra jobbat, jag tänkte att det kanske skulle bli så här, vi kanske kör drygt en timme, men nu är vi nästan uppe i 2 timmar, så det är nog dags att sova, även om det är en lång fredag och ledigt imorgon. Så stort, stort tack att ni var med i chatten, och stort, stort tack också till dig Mikael att du hockade på, och lycka till nu verkligen i år med de sista förberedelserna. Tack detsamma. Jättekul att jag får vara med och köta fritt. Tack chatten för alla frågor.
Yes. Stort tack att ni var med, och ni vet vad som gäller. Det är helt gratis att tumma upp, det är helt gratis att prenumerera. Det är helt fritt att inte göra det. Oavsett vad ni gör, så är det här fantasy, inte meningen med livet. Sov gott nu. Sov gott.